And they go, SING! SING! Darwinian shipment has arrived. Darwinian shipment has arrived. SING! SING! Hallå sammen, och välkommen till en helt ny video. Idag ska vi ta och spela Project Darwin. Okej, Project Darwin är ett free to play battle royale-spel där du kan välja klasser och sånt. Till exempel, här har vi Jetwing. Use power of flight to out the man. Jag är dålig engelsk. Your fools and deal death from above. Och så har vi Grapple Gauntlet, launch a mechanic and to rapidly close the gap between you and your opponent. Och min favorit, Headhunter Drone. Command a robotic companion to track target and do your bidding. Och här har vi Abilities. Du kan välja, för exempel, jag går radar, visible, teleport, ja, jag ska känna vad det betyder. Och Project Darwin handlar mest om egentligen att överleva, så när du ska överleva må du ta och för exempel ta det så här, för att få lite, vad det kallas, energy typ, till att få köpa för exempel sån här. Och mest important, eller mest viktigaste, är trä. För du tränger trä för att lagra piler, för att slåss. Trä för att lagra shield. Trä för att lagra fire, eller camp. Och camp, eller bål, är väldigt viktig i Project Darwin. För du ska se nere där det står sån 76% och sånt. Det är kulden. Det är sån hur massa du fryser och sånt. Och när du lagar bål så går den upp. Och här kan du se hur hur fienden dina är. Och som du ser där är trä. Och den här bilden eller klassen jag valde. Om du ser sidan med så ser du en sån drone. Om du trycker L nu. Då går den och tar tre för mig, utan att jag må gå bort dit. Okej, nu har jag kommit oss in i Project Darwin, ett game i Project Darwin. Dere har fått lite sån information om vad det spelet handlar om. Så det vill jag inte gå in om akkurat nu. Så la oss bara ta normal game, Project Darwin som normal game från mig. 8 players remain. Grätt. Här är jag, den fienden där. För mig ville jag inte gått för det där, men jag vet inte om jag ska gå för fienden. Kanske jag går förbi där. Jag tar den där först. Jag vill spela tre här. För så jag kan laga mig lite mer piler. Kanske något annat, I don't know. Först kan du ta och ge sånt här. Men i alla fall har alltid en att trän. Så att jag alltid har en råtum. Nuclear missile has been launched on Southwest Zone. Okay, det är bara fyra folken. It's the word that makes it good.
Folk är i närheten. Sing! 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 Jag kommer svacka härifrån. Tar jag filer. Tänk sig ändå, men... Southwest zone is now forbidden. Two zones remaining. Kom hit. Sing! Hey, nah, you do that. We wanna ball and get lost. It's something that she like to do.